Uppgift nummer 13 då, är funktionen f och g. Gäller att f av x, som ni ser här, och g av x. Bestämde x-värde, x, där grafen f har lutningen 18. Så f prim x egentligen är 18 för a nu då. Vi löser a. Det är den som de säger, lutningen är 18. Okej, k är 18 också om man säger så. Så vi behöver f prim x. Så om vi använder den här, så har vi 10 x addera med 3. Och det skulle vara lika med 18, så har vi 10 x addera med 3 är lika med 18. Så drar vi båda led med 3. Så har vi 10 x är lika med 15. Dividar med 10, dividar med 10. Så har vi x är lika med 1,5. Då har vi löst a, x är lika med 1,5. B då, grafen till g har en tangent i den punkt x är lika med 6. Tittar på det sen. Bestäm koordinater för tangentens skärningspunkt med x-axeln. Så vi skulle ha y är lika med kx plus m. Vi pratar ju om tangent. Okej? Okay? Då har vi a, x är lika med 6 redan. Då kan vi ha vi kan räkna g prim x, det är vår k egentligen. Okej? Okay? Så letar vi efter det. G prim först, x, är lika med. Då har vi 2x, addera med 8. När det g prim 6, då har vi 2 multiplicerar med 6, addera med 8. Så 12, då blir det 20. Det vill säga, när g prim 6 är lika med 20, alltså k-värde är lika med 20. Och då har jag g av 6 också. Vad blir det? G av 6, ska jag använda den här. Så har jag 6 upphöjt till 2 addera med 8 multiplicerar med 6. Så jag har 36 addera med 48. Vad blir det då? 84. Så den där punkten att det tangent är 6 och 84. Nu kan vi använda den punkten för att leta efter m. K är 20, har vi sagt redan. Så har vi 84 är lika med 20 multiplicerar med 6, addera med m. Har vi 120, addera med m är lika med 84. Så har vi, så tar vi 120 där. 120, så har vi 120, så tar vi 84. 6, 11, 3. Negativ 36. Är lika med m. Då har vi vår funktion då. Y är lika med 20x. Sultare med 36. Och frågan är, bestäm koordinaterna för tangentens skärningspunkt med x-axeln. När x är lika med, när y är lika med 0. Så har vi, när y är lika med 0, så har vi 20x. Så tar jag med 36 är lika med 0. Adderar båda led med 36. Så har vi 20x är lika med 36. Dividerar med 20. Dividerar med 20. Så har vi x är lika med 3,6 dividerar med 2. Så har vi 1, komma. Så har vi 16, 1,8. Så har vi för b nu då, vårt svar för b, det ska vara 1,8 och 0.